Good morning. My name is Frank Sinatra. 5 timmar med Frank Sinatra. Håll till godo. Too high with some gal in the sky is my idea of nothing to do. Yet I get a kick, yes, I get a kick, yes, I get a kick. En legend porträtteras lördag i ettan. Imorgon det. Om ni har några små hemma så kan ni väl masa er upp imorgon bitti sådär vid 8.30 för en Disney-stund med Nalle Puh. Det är ett hett tips för den som vill ha lite sovmorgon. Har ni lite större barn så vill de säkert se det allra första avsnittet av Eva och Adam. Serien som har gått i Kamratposten och nu blivit till på riktigt så att säga. 19.30. Bland mycket annat förstås, titta gärna på våra tablåer. Nu säger vi tack för ikväll, godnatt och på återseende.